nämligen då så att vi tog alltså Arne till hjälp, och så tog vi då en liten ung tjej till hjälp som heter Josefin Ravelli. Du var också med i samma program som Björn. Hade du också svårt att hålla färgen? Ja, han frågade väldigt mycket. Han frågade väldigt mycket? Mm. Han brukar inte vara så tyst annars heller, va? Nej. Nej. Här kommer han. Han har mål i mun, men han är ganska bra på att mota mål också. Mina damer och herrar, Thomas Ravelli! Ja, ja, alltså du har ju dubbelblåst, var med och dubbelblåste Pontus Kåmark. Ja. Ja. Men den här gången nu var det då du som fullständigt skulle blåst. Luras. Ja. Det var fullständigt blåst. Ja. Men det var alltså samma, egentligen samma upplägg, och så var det samma ursäkt då till möte. Ja. Och så Arne har ju nu varit med om det här en gång, så vi tyckte att det passade bra att... att involvera honom här. Men just den här framförhållningen som, som ni hade. Alltså, alltså det är 2-3 månader innan det här började. Man var ju helt borta alltså. Mm. Fullständigt. Alltså, man var så himla stolt för dottern. Ja, gud vad duktig du är, Josefin, va? Och skröt om det för allihopa. Ja. Och sen kom... Jag har varit efteråt och ringa och dementerat att han är inget geni. Ja. Det var, har gjort det? Det var bara blåsning. Ja, jag har fått ringa till många. Det var, blev dyrt. Ja. Ja, och då är alltså, kom ihåg nu, det är samma upplägg, det är samma möte. Men den här gången är det alltså då Thomas Ravelli som är offret. Kom här. Det är Thomas. Ja, hej, det är Klasvein. Du, de ringde från skolan, det är på tv nu. Är det på tv nu? Ja, det är precis nu. Vi måste skynda oss för vi, så vi hinner hem. Hej. Jag har min dotter på tv nu. Okej. Min dotter? Ja, för våra unga genier. Okej. Det kan inte vara din dotter. Nej, det kan inte. Okej. Är det okej för den andra, eller? Ja, mig spelar ingen roll. Jag måste ju se. Men jag ska bara titta lite fort om det är. Ja, ja, visst. Vilken är Sveriges äldsta kända Erik Blix. Birka. Birka, ja. Det är bra. Hon är mitten. Men som svarade. Ja. I Sverige. Hon är mitten. Så har Göteborg alltså... Vet hon Josefin? Josefin, ja. Och vi kommer men till den tredje. Nej, men det behöver vi inte göra. Det var roligt. Jag tittar. Jag har ingen tid. Vad hette den 1200-tals kung som införde förbud mot våldgästning? Det är snabba tryck, men Göteborg var först igen. Magnus Birgersson. Nej, nej. Inte Magnus Birgersson. Magnus Radulås var vi ute efter. Och därmed har vi fullbordat den här rundan. Och men ni ser... Hans riktiga namn var Birgersson. Va? Jag godkänner inte det svaret. Magnus Ladulås ska vara korrekt svar här. Vad sa hon? Magnus Birgersson var det viktiga namnet, sa hon. Det är så bra. På det vis. Poängställning. Ja, som du. Ni ser själva. Ska jag ta rätt? En storslagen ledning efter den första rundan. Och ännu så länge inga poäng till Stockholm. Vi ska ju se sin domstol. Stopp! Stanna banden. Spännande fortsättning följer med Thomas Ravelli och Marcolio. Karl den XII:s likfärd. Hur ska det gå, Ravelli? Och Marcolio, hur många tokstollar finns det egentligen i Stockholm? Var med och rösta fram förra veckans bästa blåsning så kan du vinna en Sony Ericsson P800. Ring 0718 413 61 om du röstar på blåsning nummer 1. Ring 0718 413 62 om du röstar på blåsning nummer 2. Ring 0718 413 63 om du röstar på blåsning nummer 3. Då är vi tillbaka och vi hoppar rätt in i blåsningen med Thomas Ravelli. Starta bandet! Jag det här. Det är första mannen på månen. Ja, det är första mannen på månen. Det kan vi se här. Hur kunde hon det? Det syntes så knappt. Det var fantastiskt bra. Hon är ju duktig. Ja, det är ju fantastiskt. Hon föreställer det här. Ja, vi fick ett tryck till ifrån Göteborg. Karl den XII:s likfärd. Karl den XII:s likfärd är alldeles bra. Jag bara kastar det här. Nu börjar det bli lite väl bra. Här kommer strax. Och så går i hembyrarna. Det är en bra historia.
Den här bilden är alltså från en känd tavla. Vem har målat den tavlan? Gustav Cederström. Katrin, ställa svara nu. Är det blåsning här? Nej. Vi är snart femma, men hur står det? Nu ska ni skoja med mig. Vi får köra samtidigt, pappa. Hej. Hej då. Kristus, han har en god. Lära av ljuset. Då har vi kommit till en musikskola. Vad säger du om det? Nej, men då har jag blåst i så fall. Jag vet inte. Är hon inte bra i skolan? Jo. Och han hittar väl dem nu? Kanske. Ja. Han är ute och letar efter. Jag får inte med. Jag är ute och rökte då. Ja, just det. Det var en himla bra blåsning. 280-10 står det där. Där har vi en kamera. Har du sett en kamera? Nu kommer de. Där har vi en. Ja, det står han som filmar. Jag sa ju att jag inte skulle gå på det. Det gick inte. Den straffen tog du inte! Nej! Välkommen! Välkommen till blåsningen! Gustav! Alltså, Thomas, det här med blåsningar och sånt där, så du kommer fortfarande ännu inte riktigt veta. Du är fortfarande paranoid. På the edge. Alltså. Fullständigt. Alltså. Det var som jag ställde mig där bakom och tänkte, nu är det en blåsning på gång igen. Alltså. Överallt när man rör sig, alltså, så är det. Det måste vara en blåsning. Men era miner, era reaktioner, och jag menar, det sättet är bara ganska obetalbart faktiskt. Så det var lite, pappornas stolthet. Pappornas krig. Och sen måste jag också säga att era barn, både Björn och Josefin, ni spelade fantastiskt. Så ni får en jätteextra applåd faktiskt.